måste inte sabba, jag måste gå dit, jag måste gå hit. Jag hjälper dig. Jag kommer dit, jag springer runt, jag rushar. Abbot under vinkeln. Kan jag gå den här vägen? Alltså den här vägen, du ser inte. Kolla min stream, kolla min stream. Jag flankar upp. Kan jag... Nej! Jag får där!